Då ska han ner i vattnet. Stock ner i vattnet och så är det en stock nere i vattnet. Och då är det 17A, 17B. Felfri. Till och med 18 på det här. Efter runt 3. Förut alltså. Även nummer 16. Axel, Patrick Elding, born in 98, plays after his half with 60 points, and Pavel Papski competed as a young rider, Profit, 12 år gammal efter Golden Profit, och Hannes Melin, han blir 20 år i år. Tävlar för Alingsås ryttarskap när han tävlar nationellt. Hans mål är OS i London 2012. Han har på ponnytiden vann han individuellt EM-silver 2005. Han var med och tog lagsilver för obstacle 22. Hannes Melin för 47. Klar till obstacle number 7. Och vi har också klarat 23an. Leksands knäckebrödkombinationen ute på udden. Och även Malin över SAS Radisson-sängen. Sängen, jag säger han. SAS Radisson-sängen. Då hörde jag inte fel. Och nu kommer vi in på topp 3, för nu har Pavel Spisak startat. Han ligger i 3an efter dressyren med Barrett. Pavel Spisak som clear until 22. Det är till och med. Då ska han ner till tjejerna med blond taket och så de smala stubbarna. Bästa. Och upp till 3an så har han ju 3,1. Då har vi startat 105 Niklas Jonsson, First Lady, som alltså ligger 2 efter dressyren. First Lady står 10 år gammal. Och vi har till Niklas nummer 14, 16 sittande där ute. Ska på nu. Sedan till obstacle nummer 14. Niklas Jonsson från Sweden, First Lady. The previous trophy as 6-year-old horse. Ja, de hoppar över till det. Vi är också över nummer 15. Och även över 16. Som ska leda inför hoppningen. Nej, vem som... Det kommer att skilja på några sekunder åt ena eller andra hållet. De här hade ju sin hoppning i år. Och det gäller CMC så har man hoppet före. Så att alltså Niklas Jonsson leder med linje 2. Flarup är 3 med Silver Ray. Peter Flarup nu med Kalista E. Felfri till och med nummer 16. Clear till obstacle